Hej på er! Jag heter Gustav. Jag jobbar på unisportstore.se. Jag har spelat fotboll sedan jag var 5 år gammal och jag har alltid älskat att ta hand om mina fotbollsprodukter. Vi på Unisport tycker att de produkterna ni beställer hos oss ska hålla under så lång tid som möjligt. Och för att lyckas med detta så gäller det att ni tar hand om era produkter. För en målvakt är målvaktshandskarna viktigare än fotbollsskorna. Så jag hoppas att ni målvakter tittar nu. För att få en så lång livslängd som möjligt på handskarna kan du göra följande. När du har tränat färdigt ska du tvätta av dina handskar så fort som möjligt. Detta hindrar smutsen från att tränga sig in i latexen och du undviker även att få bakterier i handskarna. När du tar av dig handskarna är det väldigt viktigt att du inte drar i fingertopparna då detta kan skada sömmarna på handsken. Du tar istället ett bra grepp om handleden och drar av dig handsken genom att dra handen mot dig. När du ska tvätta handsken gör inte detta i tvättmaskinen då tvättmaskinens temperatur, tvättmedel och centrifugering förstör latexen och dess livslängd. Du gör istället så här. Skölj av handsken för att få bort den värsta smutsen. Gnid därefter handskarna med dina fingrar så smutsen skrubbas bort från latexen. Var varsam när du gnider handsken då vi vill undgå att slita ut sömmarna på handsken. Är dina handskar mycket skitiga eller det är länge sedan du tvättade dem? Då kan du använda en speciell handtvätt som är speciellt designad för att rensa bort all smuts från latexen. Till sist ser du till att skölja handskarna igen så att all smuts försvinner och latexen är helt ren. När nu handskarna är skinande rena så ska det torkas. En bra metod för att få dina handskar torra är att använda en handduk. Du placerar handskarna en och en inuti handduken. Pressa ner handduken eller stå på den så att allt vatten sugs upp av handduken. Alternativt är att du bara pressar dina handskar men undgå att tvista latexen då detta belastar sömmarna. När du sedan har pressat ut så mycket vatten du kan så lägger du handskarna för att lufttorka. Se till att inte ha direkt värmekontakt med handskarna. Dina handskar kommer att må mycket bra efter denna omtänksamma vård. Ser du även till att ta hand om dina handskar efter varje träning och match förlänger du livslängden på handsken och greppet med väldigt lång tid. Om du har några som helst frågor till oss vill vi självklart kunna hjälpa dig. Så ring mig eller någon av mina kollegor på 01 58 800 803 eller e-maila på support@unisportstore.se så ska vi se till att hjälpa dig.